det. Jag tycker Hassel är en av de största ikonerna vi har i deckar eller krimi-Sverige. I första avsnittet, där presenterar vi också Hassel på ett sätt som jag tror är vår polis som kommer leda oss genom hela serien. Jag tycker och alltid tyckt att han är den hårdaste och tuffaste av dem alla. Och nu är det 30 år sedan det gjordes filmer på Olof Svedelis karaktärer och böcker. Och tycker att det är hög tid igen att berätta historierna kring Roland Hassel. Vi berättar mycket i detaljerna. I detaljerna sitter allting. Där sitter fallet. Och vi ser det karaktären ser. Snarare än att vi bara levererar ett svar hela tiden. En lösning. Och det tycker jag är en styrka faktiskt i den här serien. Ja, alltså Hassel, vad jag kan förstå, var ju i någon sorts gäng först. Och var ju ute på gatorna. Och då har jag fiskat upp honom där. För att jag tyckte då att han skulle kanske välja en annan väg. Och sen har jag uppfostrat honom alldeles solklart till att bli polis. Vad fan är det med dig? Tvivlar du på mig? Nej, varför skulle jag göra det? Och att han ska bli en bra polis, va? Jag tycker det som är också styrkan i Hassel och hur Ola också har porträtterat Hassel, det är att vi har tagit vara på hans bakgrund som arbetarklass, liksom från ett område där alla växer upp och vi kanske vill jobba med olika saker. Man har en vilja att bli någonting, snarare att det serveras. Och jag tycker det känns igen i hans karaktär väldigt mycket. Roland Hassel är en kille som har vuxit upp under ganska trassliga förhållanden. Och till slut hamnat i sin fosterpappas grupp då, som jobbar mot gängkriminalitet i Stockholm. Men de skiter lite i reglerna. Och gör lite som de vill. De vill ju liksom väl, men ledaren då i gruppen, chefen och Hassels styrpappa, eller fosterpappa. Ja, de börjar märka att det finns massa hemligheter som de inte har. Ja, men Triton är väl en liten grupp inom polisen som kör eget, kan man väl säga. Som är, som leds av den här Ruda. Du kan lämna din cykel. Som är styrfar till Roland. Mm. Och så är det ett handplockat gäng. Alltså Triton finns ju redan innan. Och de har ju fått ganska fria tyglar uppifrån att göra lite vad de vill. Eftersom de faktiskt levererar resultaten. Den kom till dig från interna. Till mig? Jag skulle säga att Eira, hon är risk, alltså helt galen som åker en R-rätta Yamaha motorcykel i vintern. Ja, Johannes Frank. Han är en speciell karaktär. Du måste lysa honom. Verbalt eller oralt? Vi når ju resultat, som sagt. Sen gillar man ju att slå ett extra slag. Bara då. Det här ska jag säga. Fara, fara. Någonstans tycker jag att det här är lika mycket en crime-historia och en thriller som att det är ett familjedrama. Jag sover med fucking kniv under sängen, men det är du som hugger mig i ryggen. Ja, Henrik visade sig, ja, nu är det klart. När Aliette var ombord. Och det kändes verkligen. När hon kom in så kom hon in med en kraft av att vilja göra en karaktär som faktiskt bygger på riktigt på en karaktär och en vilja. Och inte en polisfru. Men Daniela försöker väl liksom styra skeppet på något sätt. Och styra familjen. Roland är din pappa. Och har väl haft lite så här trassligt liksom förflutet med sitt ex som då är Vidas pappa. Du, jag är hennes pappa. Jag vill träffa henne. Men har du den här hemligheten av vem Vidas riktiga pappa är? Tjena. Vi är gripen, misstänkt snatteri. Eftersom Hassel spelar på den här dåliga, att Leon är en dålig pappa eller en obefintlig pappa. Han spelar ju på det för att skydda sitt eget skit. Vill du verkligen veta? Är du säker på det? Ge mig ett namn. Hassel har gått in i det där till 100% och känner sig som Vidas pappa. Alltså om man ska välja en scen som beskriver Vida, då är det definitivt den. Ja, den är inte här. Jag vet inte vad din t-shirt är någonstans. Jag har ingen aning. Alltså det är så här, ja, vanlig morgon, det är bara frukost, det är katastrof och hon ungjäveln är sen. Ja. Jag låter in sig på toaletten. Ja. Sen spårar det ur lite. Ida.
Så Hassel, alltså han är ju mycket mer liksom skydda. Och Daniela blir väldigt fysisk och liksom går till attack och så här, det är mycket. Hassel är först och främst en doer. Liksom. Han tycker om att göra. Så är han en lover. Han tycker om kärlek. Så. Fatima jobbar för särskilda utredningar. Hon får det här uppdraget direkt från liksom uppifrån. Hon förstår att det är någon slags stor press. Där de ska sätta dit hela Triton. Det är du som är Thomas Meyer. Har jag fått allt som finns? Men första gången i episodet när vi presenterar Hassel som en polis och detektiv sker när han är på väg in till en svartklubb. Och där kommer soundtracket, eller scoret, Hassels arbetarscore in väldigt starkt och tydligt tycker jag. Alltså musiken har ju en enorm betydelse i den här serien. Och ibland så är det så att säga vad som har börjat, om det är scenen eller musiken som har liksom kommit först. För mig är liksom Nicke Andersson och Helicopters, eller liksom hela hans vibb eller stil, är så mycket Stockholm för mig. Jag vill att det här ska bli ett modernt Stockholmsporträtt där vi kanske inte alltid landade i vykort Stockholm utan runt det Stockholm som faktiskt alla stockholmare känner till. Direkt när jag läste Treatment så kände jag att ja, men det är något annat. Hassel, Ola, och där, redan där var jag såld. För att jag kunde direkt få en bild av hur det här skulle porträtteras. Jag tyckte det kan vara nice att hoppa på det här projektet. Jag tyckte det lät kul. Och speciellt när Amir skulle göra det. Som jag tycker väldigt mycket om. Så att när han började berätta sina musikreferenser så gick jag igång direkt och sa, men det fattar jag direkt. Vi har haft också väldigt fina förutsättningar i starka karaktärer som har en litterär förankring. Så det har hjälpt oss mycket. Mm. En van tv-tittare, eller man gillar filmer, gillar man crime, gillar man drama, så tittar man efter detaljerna. Och där har varit väldigt noggranna. Ni lugna så är jag lugn.